jävlar har jag någonting på. Jag tror jag fick en gädda på faktiskt. Jag tror att det är en gädda eller också en stor abborre. Eller stor gädda, men ja, sådär i alla fall. Men gädda är det, tror jag i alla fall. Ja, kan inte vara en abborre i alla fall. Kanske ganska stor gädda ändå. Jag ska ta fram hoven i alla fall. För någonting är i alla fall som dök på där. Det bara small på. Ja, jädda är det. Synd. Jag som trodde det var en stor abborre. Man går lite i alla fall. Lite. Ja, och ta lite mer. Vi ser vad det är. Nej, jag tappar den. Helvete. Fan, det är så jävla typiskt. Va? Fan, vad typiskt.